ska inte tänka framåt och bekymra er sådär. Sörj imorgon, först imorgon, tänk nu på den dag som är. Kan ni undgå dessa tider? Kan ni ändra schemat? Nej. Kände ni vår framtidsmönster? Förstod ni mindre nu än jag? Hur ska ni gå för oss? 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 Du är het, låt mig få svalka dig. Ni frågar vid ett kvällsvar, var och hur och vem och när. Men Maria försöker ge mig lite tröst just nu. Då tycker jag att det är oförklarligt att en man som du kan komma när en slinka en sån där. Ja, jag begriper väl att hon är tjusig, men att låta henne kyssa dig, det passar inte alls. Hon går på gatan, det måste vara. Men höll du det samman med vad du har sagt och lärt? Allt blir ju värre om du tappar stilen. Om det får nu som det, vårt liv är inte mycket värt. Vem är du som vågar klandra? Är du klokare än de andra? Går du, går du, går du med nu? Går du, går du, går ni med mig nu? Om du själv är det, kan du kasta det? Det är trist att män som ni kan vara dummare än får. Och jag vet att ingen frågar efter om jag kommer eller går. Nej, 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 aldrig, nej, nej.